Cool, I'm taxi. Dodge 1-1 to taxi. Clear to taxi to runway 26. Can you flex that? Synd att jag tänkte taxa det startar 08, men... Han sitter finnen och glor på oss, va? Mm. Det är klart, de har inte fått en briefing på vad det är vi bär under vingarna, så de är ju jättenyfikna. Jag har satt finnarna i flygplanet. Nej. Nej, jag såg inte. Vi får hoppas att de här sakerna från Bofors fungerar som de ska också. Annars kommer det här bli en väldigt kort flygning. Ja, det vet vi inte. Då får vi åka hem och ladda Arak och avsluta jobbet på det sättet. Känns de inte så lockande. Alltså just de här då, de som vi har nu, de är väl inte licenstillverkade. Alltså, trean, jag vet inte riktigt vad du sprider för östtysk propaganda, men svenska vapen görs i Sverige av Bofors. Så jag vill inte höra någonting om att Honecker eller Berlinmuren har gjort våra vapen. Det här är västerländsk svensk teknologi, gjord för att försvara vår frihet mot kommunismen och Stasi. Men han kanske menar Tyskland, vars huvudstad ligger i Bonn. Ja, förlåt. Ja, fast de är ett NATO-land. Varför skulle vi ge NATO-länder sådana här saker? De får uppfinna sina egna. Bombkapsel 90 gjord av Sverige för svensk mark. Otroligt nog för fienden kommer det inte ge dem några odetonerade stridsdelar som kan tänkas inte detonera någonting. Två, du har fått starttillstånd. Det måste vi fira. Han vill bli av med mig. Nav klar. Is så långt det är. Okej, bromsar. Gas. 3, 2, 1, 0. Herregud, vi följer till och med ATC. Jag går ner till första zon. Jag har fattat zon 1. Jag roterar. Vem var tror du var långt bak helt plötsligt? Jag väntar du på tillstånd. Jag går ner på utan maxsläkt. Ja, jag går ner till maxsläkt om 1, 2, 3. Fart 700 km i timmen. Bekräfta fart 700 km i timmen. Har vi sett på er fortfarande? Gott så. Femma några kilometer till brytpunkt. Hur ser det ut, trean? Är du med? Jag är på väg i kapp. Jag har det i sikte. Är vi höger eller vänster sväng? Det blir en vänstersväng. Jag tänkte jag skulle vänta så länge som trean hinner i kapp, men vi... Ja, jag tror svängen kommer göra att vi saktar ner om inte annat så. Ja, jag blir 800 knäck nu. Du kan tänka sig att vi saktar ner så att du inte... 850.
900. Är du på väg ut i rymden eller? Fullt släckt. Oops. Men nu vet jag tusan varför. Tänkte... Min pekar höger, vad fan. Det kan bli lagom roligt att fälla bombkapsel om den inte pekar rätt. Vad fan. T2. Har jag ut. Actos. Den rör sig inte. Det är inte sant. Har du vapenbäljaren uppfälld? Nej, jag ska testa gå mot... vad är detta? Det är för 40 mil. Har jag för waypoint? Jag ska testa ställa om den. Gör så. 3. Alltså den rör sig inte. Om jag byter den bara står still. Jag har... alltså min navigationsfel, jag kommer inte kunna... Jag borde nästan gå tillbaka, kan jag starta om på något sätt? Kan jag gå tillbaka till basen? Jag vet inte, stoppar du i cartridge innan du startar? Jo, den är i. Mycket misko. Jag... Du får hänga på och agera decoy för robotar helt enkelt. Alltså nu har jag ju tappat er, jag har... Ni är lite borta. Jag går tillbaka till basen, jag landar igen. Okej. Okay. Ja, vad ska vi göra? Ska vi fortsätta uppdraget eller ska vi fortsätter gå tillbaka? On mission. Vision, får jag ge ett förslag? Ja, du får ge ett förslag. Ladda om till jaktrobotar, flyg upp längs med kusten, över vattnet, upp längs med kusten. Och om vi skulle få fientlig MIG efter oss, så kan vi alltid dra dem mot dig, helt enkelt. Då kan du ligga som barcap. Alltså vi har ju... Flygplanen är de primära målen. Det är de vi behöver slå ut. Nej, markmålen är ju primära mål. Marktrupperna kan vi slå ut när de inte befinner sig under robotskydd. MiG-21:orna och helikoptrarna är de mer värdefulla målen. De kommer vi ta hand. Jag gör så här. Jag tar raketkapslar och... några Sofia. Okej. Du gör som du vill. Först måste jag bara se så jag får tillbaka navigationsmöjligheten. Vi kommer inte från banan förrän uppdraget har gått åt helvete. Fast ert har inte gjort det. Det är bara mitt. Det är... 346, this is 342. Number 3 is breaking to rearm and check error in navigation system. 1 and 2 still on mission. But... Tror du bara var att göra en 180 tillbaka? Ja, så länge du hittar tillbaka till flygplatsen så. Ja, jag har den i sikte. Gott så. Jag kör det. Sen... Hutasi, Dodge 3-1, inbound. Dodge 3-1, Hutasi, fly heading 073, Fort 4, QFE 29.76, runway 26, to pattern altitude. Jag fick en idé för någonting jag kommer vilja pröva någon gång. Flygning med 4 stycken BK. Men 2 olika målpunkter, så att först flyger man mot första målpunkten, fäller mot den. Sen så går man mot nästa målpunkt och fäller mot den.
Jag går ut lite vänster här för att jag ser att vi kommer hamna vid en kulla annars som vi måste köra över. Jag har fattat. Ja, jag testade det faktiskt inför detta uppdraget. Jag tänkte från början lägga in alla målpunkter i allas navigation så här så man kunde hoppa, men jag kände att det kunde bli lite krångligt kanske. Vi skulle riskera att en dauntless situation med flera bomber mot samma mål. Ja, precis. Och så tror någon tror att han har fällt mot tvåan och så fällde mot trean och så vidare. Precis. Jag följer efter dig helt enkelt. Ja. Det blir enklare så att vi bibehåller unit cohesion. Tre nere. På marken med hjul nedfällda eller på marken utan hjul nedfällda? Med hjul. Uppfattat. Låt oss... som sagt, om navigationen inte funkar så borde du... kunna lösa det genom att helt enkelt flyga längs med kusten. Ja. Okej, tvåan. Nu tänker jag börja dra mig ner mot marken här. Jag ligger fortfarande för långt bakom dig. Ja, men du ser mig eller? Ja. Jag ligger kvar i samma hastighet. Okej. Okay. Först när vi börjar närma oss mål så börjar närma oss waypoint 2 så tänkte jag att det blir plattan i mattan. Jag har fattat. Dags att väcka grannarna. Gå lite höger mot brytpunkt, direkt mot brytpunkt 2. Uppfattat. Och passerar en guri. Har du fortfarande kontakt med mig? Ja då. Låt sina försöka dyka ner på en äng. Jag tror att Vision var tvungen att flyga tillbaka. Han hade inte kunnat berätta för oss vad som finns klockan ett. Vad är det klockan ett då? Lunchrast? Nej, det är någonting annat som Vision tenderar att vara lite dålig på att se. Städer. Det andra. Kommer vi passera stridsområdet här så... Vi får hoppas tur att jag slog ut så många AAAs för uppdraget då. Mm. Stängt av helt och hållet. Hoppas det klaffar för dig. Här är några brinnande.
Det lär ringa en massa oroade medborgare i Occam Shira snart om inte annat. Tvivla på att de har glömt bort vårt senaste besök i stan. Jag tror de andra bekymmer. Så här mycket förstör inte vi. Vi hade gjort det om vi hade kunnat. Meter en lagom höjd. 5 mil till målet på ett ungefär. Ja, 10 brytpunkt 2. Det är väl en 5 mil därifrån till själva målet. Min höjd registreras som 30 meter, men med tanke på att QFIN ligger inställd på målområdet så... Ja, men jag tror hade den visat radarhöjdmätaren om du inte har ställt av. Okej, okay. Bra att veta. S-in. Siktlinjesindikatorn! Ja. Siktlinjesindikator 37! Om vi nu ska prata byråkratiska. Kära Bofors som är i Karlskoga. Väpnat var det ditt namn. Se till nu att dessa vapen fungerar och inte är prototyp skit som vi behöver skicka tillbaka till fabrik. Efter att planen blivit nedskjuten och teknologin hamnade i fiendens händer. Det enda sätt den här teknologin får hamna i fiendens händer på är att de får se den i verkan. Samma sak så hoppas jag på att det där snacket om att det inte blir några oexploderade subdelar över är sant, därför att det kommer vara väldigt viktigt om vi ska kunna hemlighålla teknologin. Jag misstänker att det är off the shelf substridsdelar i dessa. Pratar här om klusterbomber? Om substridsdelar. Ni vet om vad Aftonbladet kommer att skriva om den här attacken. Svenska stridsfloter dödsmördar i främmande land. Det har vi ju gjort hela tiden ju. Och de har skrivit samma rubrik hela tiden. Taktade du in helt plötsligt? Håll utkik efter spårljus här, för nu passerar vi flygbas. Jag vet, det är därför jag låter dig flyga lite före mig. Så att de får syn på dig först. Tycker du är ett lite mer lockande mål än vad jag är. Shooter feet wet. Jag byter plan, jag hoppar ut från. Du tar Ikos plan alltså. Om det går. Det är bara till att du lämnar tillbaka ditt lik, och annars kommer han bli pissed. Nej, kan inte... Jo, nu. Så. Du flyger så högt. Jag vet, 30 meter. Jag ligger på 15. Ja, du, alltså av någon anledning så flyger jag fortare än dig också. Ja, det är tjockare luft här nere, vet du. Ja, fast... 750 det... ligger jag på. Ja, jag ligger lite snabbare än så jag får helt enkelt dra på gasen. Kan gå upp till... Ja, där passerar du, ja. Alltså jag tror bara att de satsar på det här målet. Häller in luftbromsar och återgår bakom dig. Ja, jag växlar manuellt till B3. Nu är vi man for himself här. Och så anfall.
Jag har fattat bytet till B3. 25 km till målet. Jag har fattat. Max räckvidd på de här var 10, eller hur? Yes. Jag har fattat. Så när du kommer till 10 så kan du gå upp, poppa upp lite och så när du ser att räckvidds indikatorn visar att du är innanför max. Shooter fenster. Glöm inte att välja ANF eller tror jag man måste göra. Ja, gjort. Bra. Det är det fenstin betyder. 5 km, 15 km. Yes. Fullt ös medvetslös. 10 km. Där poppar upp. Första, andra, hopp. Fjärde, fält, last. Fäll. Shooter bryter. Fuck. Vad hände? Jag fick blackout. Det är lugnt, jag överlevde. Gott så. Jag ser dig. Så länge. Tror jag i alla fall. Jo då, jag ser dig. Jag ser dina vapen. Jag ser mina vapen. De har dispensrat redan. Jag ska lägga mig så att jag själv kan se mina egna vapen. Jäkligt mycket träffar där alltså. De gick lite kort. Mina, jag tror att några flygplan överlevde. Jag är glad över att autopiloten är inkopplad, för att min dator laggar hjärnet just nu. På riktigt, alltså mitt DCS laggar som bara fan. Det är faktiskt ut. Tre flygplan överlevde. Alltså, säg inte att DCS kraschade bara för att vi spränger 4 stycken. Nej, där registrerar den i alla fall min roderjustering. Så, då är vi tillbaka med Vision i rutan. Min dator kraschade. Så, webbhallen, om ni hör det här. Jag förväntar mig att ni skickar mig en dator. Ni kan skicka mig DM, PM, whatever. Jag skickar alla specifikationerna värd ungefär 25 000. Så, jag förväntar mig att ni kommer vilja sponsra 37:e stridsflygsdivisionen och dess tappra frihetskamp över främmande land med detta. Och eftersom Vision nu ska fälla 4 mer bombkapslar så kommer vi säkert få se ytterligare en kraschande dator. Men det är alltid yttre omständigheter. Jag har blivit mycket bättre på att flyga Viggen sedan vi började med vår lilla flottilj. 70 km till B2. Vision, vad ser du klockan 1? Vad ska jag se? Ja, det var det där ni pratade om tidigare, men jag vet inte vad det är ni syftar på. Jag har inte brinner, ja, men vad är det ni syftar på? Det får förklara sen. De enorma rökpelarna! Ja, jo, men dem ser jag. Ja, just det. Jag tyckte jag skulle vara så snäll och markera ut målet där med de här gigantiska brasan. Ja, just det. Alltså, jag börjar tro att det är bränderna som sänkte din dator. Nej! Jag tror att det var 8. Jag tror det var 8 BK-90 som detonerade samtidigt i kombination med någonstans runt 10-12 objekt som sprängdes samtidigt som sänkte min dator. Men alltså vi har anfallit med upp till 8 BK-90 tidigare med Waffle. Och då klarade sig datorn fint. Det kanske är kombinationen med 50-11 objekt också och sådär. Ja, fast The Waffle hade också en hel del objekt. Å andra sidan, de var inte lika avancerade som MiG-21 och IL-76
I hans fall bombade vi ju marktrupp. Kommer att gå ner, börja gå ner nu. Mycket lägre. Alltså din kommentar tillsammans med att man tittar på Airfix är faktiskt rätt strålande. För Airfix landade precis när du sa det. Okej. Så då var det liksom, kom och gå ner lite nu, kom och gå ner lite nu. Spunk. Ja, men nu blir det åka. Hoppas det så bra ut. Kändes bra. Ja, ja, för fan. Sådär. 8 kilometer. Till fensin. Ja, de kommer aldrig att hinna se vad som slog emot dem. Och så steg 3. Nu kör vi hårt där. Det här kommer bli intressant. 20 km. Jag kommer följa dina vapen in så får vi se om det kraschar spelet igen. Är det någonting jag önskar man kunde stänga av så är de här notifikationerna för screenshots. De är helt onödiga. Ja. 15 kilometer. Jag ska hitta en grugg mellan 1000 också. Ja, du kör ju pop-up. Ja, då får vi bugga upp lite så. Ja, M3. Ja, jag måste gå över till ANF. Ja, alltså du är inom räckhåll, du behöver köra pop-up och fälla. Okej. Okay. Ja. För lågt så får du inget. Nu är du nästan för nära. Fäll och så dyk och ger. Ner. Ja, det går för fort. Vänta. Du har två kvar. Bomber i luften. Jag tror de flög förbi fordonsdepån. Ja, men han hade luftvärnssystemet som mål. Ah. Och där har en bra spridning däröver. Utom att de var i lång, men det gick bra. Alltså, det verkar som att man slog ut en launcher i alla fall. Alltså Vision kan ju gå runt och anfalla igen med resterande kapslar. Jag går in igen. Motherfucker. Kom igen. Så. Hoppar upp igen. Har jag fin indikation? Det ska ju vara ett långt sträck där, ja. Så de här två piggarna. Eller tre. Annars räcker. Annars kan man ofta. Fältmast. Man kan också ofta grovrikta genom att helt enkelt bara titta på avståndet. Du, som fin fällning. Än så länge 4, i alla fall. 4, så. Ja, du slog ut AAA och en launcher. Radarn har kört ut ur sitt gömsle nu i skogen och börjat spana. Ajda. Nu så skjuter de dessutom efter de resterande bombkapslarna, så luftvärnet har definitivt vaknat. Fuck! Helvete, den är... Ska! Jag får såhär mackrycket här, det är inte bra. Goda träffar i målet. Ja, tyvärr lite vid sidan av så att ingen skada.
bra på farten tror jag. Så kom igen. Så, nu ska vi se. Takt. 9, 3. 9. Så kom i klockan 12. Vision, jag är rädd att vi behöver krossa ditt hjärta, men Pia-flickan tycker Airfix landar bättre. Jag såg ju fri inte hans landning. Men jag kan tänka mig att hon är aningens, liksom... Skyller du på att han skulle vara bi, eller att hon skulle vara biased nu? Att hon skulle ha någon slags preferens er emellan? Ja, men hennes lojalitet till den 37:e börjar tilläggas. Kolla min lågflygning över Sukumi här. Ja, vi ser. Famous last words. Alltså det där är så jäkla provokativt så det finns inte. Fuck you assholes. Kolla här. Det hade varit väldigt kul om någon hade satt en manpad i häcken på dig. Manpads, ja. Det existerar ju. Nu kan jag däremot roa er med att nu har jag faktiskt kört fel. Jag körde förbi plattan, jag måste vända. Jag roar mig genom att titta på vatten som rör sig väldigt fort. Okej. Airfix, du kan lämna screenshotsarna åt mig, jag tar bra screenshots från den här vinkeln. Okej. Ja, då har lagen samma lilla snurra. Ja, 25% bränsle. Det är... Men när du gjorde uppdraget, Erik, ungefär hur långt är det till målområdet? Ingen aning. Det är inte så långt alltså. Det måste ju vara ändå typ 30. Eller 20 mil. Alltså flygningen blir besvärlig på grund av de stridsmässiga förhållandena. Luftvärnet och lågflygningen. Men avståndet är inte problematiskt på en... 25 kilometer. Jag måste parkera rätt också. 10 km till fällning. Uppfattat. Fem kilometer. Här ser jag fram emot att se om inte datorn kraschar igen. Eller om himlen ramlar ner över mina ögon. Sådär. Avståndsindikering. Bekräfta 4 BK iväg. Undanmanöver. Radarvarning. Ner på 30 meter. Oj, luftvärnet har vaknat. RIP på. Min dator, säger jag ju bara efter det här. Det här kommer min dator inte tycka om. Eller i och för sig... Nej, Det ser ut som att de hamnade kort allihopa. Alla utom... Det kom i och för sig några träffar till. Jag ska se om jag inte kan inventera mål. Jäkligt mycket fortkörning bort från målet nu. Ska se om vi inte kan... Du skapade en trafikstockning. Du fick ett tält. Tält. Airfix. Två tält hos mig.
Ja, det kanske det är, men jag tyckte de var så stora så det kanske bara var ett såg. Men ja, jag skulle nog bedöma det där som två tält också vid närmare eftertanke. Men inget av resten föll bara kort. Jag är ledsen. Ja, det var fel.